Tiktaalik var en livsform som är en länk mellan fiskar och de första fyrfota landdjuren. Den levde för omkring 375 miljoner år sedan under Devon. Tiktaalik var en fisk som kunde göra armhävningar. Vi har ärvt den förmågan av dem. Hynerpeton var en basal köttätande tetrapod som bodde i de sjöar och flodmynningar i senaste Devonperioden för cirka 360 miljoner år sedan. Fiskembryo och människoembryo är lika varandra. Vi människor har utvecklats från fiskar. Hynerpeton och Tiktaalik är mellanformer i utvecklingen från havslevande till landlevande djur.